Jag har 10:56 och jag sätter igång inspelningen igen. Vem det nu var som borrade, jag vet inte. Så. Och då ska vi se. Se om jag ska gå på celldelningar. Är ni med? Ja. Ser ni celldelningar? Då kör vi de sista 20 minuterna här. Det här är, innan dess så ska jag bara orientera lite om boken då. Genetik börjar på sidan 127. Och 128 kanske man kan säga då. Och det är lite historia först. Och sen kommer så kallad modern genetik. Och sen kommer lite cellära därefter. Sidan 138 så kommer det här avsnittet med celldelningar. Och det är egentligen två bilder då, sidan 141-142 som är viktiga. Tyvärr har de enligt de har inte haft koll på det här med kromatid i boken. Det är någon som håller på att borra, det får ni sluta. Elisa. Vem har borren? Stänger jag av de här mikrofonerna någonstans? Kan inte hitta det. Där, nu blev det tyst. Hör ni mig? Ja. Ja, det var någon som hade borrverkstad där. Och då ska vi se. Ser ni det där celldelningen fortfarande? Nej, celldelningar? Nej. Sidan 138 och framåt är det då, det är det här med N som, vi har aldrig 4N, vi har aldrig 92 kromosomer. Ursäkta, men det här var min professor Lyning väldigt noggrann med. Utan vi har 92 kromatider. Så att de har blandat ihop. Jag har haft kontakt med författarna här. Och de tackade för att jag delade med mig av mina upplevelser. Så där ser ni fakta och alternativa fakta och allt det där. Det var upplevelser. Men det är inte upplevelser. Och jag har förtydligat det här på Moodle. Har jag gjort en utredning av det här med. Man blandar ihop. Man likställer kromosomtal med kromatidtal. Och det kan man inte göra. För då blir det fel till slut det här med kromosomtal. Vi har aldrig 92 kromosomer. Det är nämligen DNA-kopior. Och då kallar man det för kromatider. Så är det. 4C skulle det vara. Men. Då börjar jag med det här med celldelningar. Och det är så alltså att jag har en lektion som ligger ute, två lektioner som ligger ute som ni ska titta på sen. Med mitos och mitos. Där jag lite mer noggrant går igenom det här än just nu. Men
Men det här är det absolut mest viktiga som jag har skrivit här nu på några sådana här punktlister. Och det här är faktiskt någonting som är helt avgörande om man ska förstå biologisk mångfald. Då måste man förstå celldelningen. Och jag tycker att de underskattar celldelningens betydelse i alla böcker och mycket undervisning. Och de skickar ut några bilder och sen är det slut. Så jag kommer att göra vissa egna betoningar här, framförallt på meiosen. Men om vi börjar med den vanliga celldelningen, det är ju den då som gör att cellerna förnyas hela tiden. Man brukar ju säga att vi byter ut nästan alla celler i vår kropp på 7 år. Och det är ju nästan läskigt att tänka sig att efter, om 7 år så är det alltså helt andra atomer i min kropp. Men jag är ju bara jag. Nej, så är det inte. Jag är informationen. Materian byts. Och det där är också någonting man kan vara lite fascinerad över. Naturligtvis i fosterutvecklingen och hela uppväxten så är det ju också en sorts till förökning av antalet celler i kroppen då. Och då brukar man skilja på kroppsceller och könsceller. Alla hör mig bra nu var så där. Är det okej? Okay? Ja. Ja. Och jag har startat, vänta nu ska jag säga att jag har startat inspelningen också bara. Den är igång. Men du visar inget. Gjorde jag inte. Ser ni inte mitt hås nu? Nej. Oh my god, det här med delning alltså. Nu då? Ja, nu ser jag. Jag fattar inte det där. Det ska vara så svårt. Vanlig celldelning brukar man tala om. Det sker i alla kroppsceller, alltså som inte ska bli, som inte är könsceller eller ska bli könsceller. I stort sett överallt utom i könskörtlarna då. Och det där sker lite olika vanligt. Ni vet, nervceller brukar man ju säga, hjärnans celler brukar man inte säga att de inte delar sig överhuvudtaget efter en viss ålder då. Utan de bara försvinner. Man blir bara dummare i huvudet. Men så är det inte heller, därför att de celler, nervceller i hjärnan som är kvar, de kopplar ihop sig på, i livet ut på unika sätt. Man kan faktiskt lära sig på själva dödsbädden saker. Faktiskt. Och det är inte nya celler, utan det är att de synapserna kopplar ihop sig. Och det är också det som utgör minne och sånt där, va? I övriga, framförallt om matspelningssystemet, där sker det ju ett intensivt utbyte av celler hela tiden. Celler har också en inbyggd, ett inbyggd livslängd. Och de kan ta livet av sig själva. Apoptos tror jag det heter. Celldöd. Som är programmerat i generna. För att de inte ska bli utslitna så att säga. Vi ska inte ha en massa gamla celler så att säga. Och då är det den här mitosen som är jätteviktig. Och det är ju att en cell delar sig till 2 celler. Och då får det inte ske någon som helst förändring av den genetiska koden. Den ska vara identisk i hela kroppens alla celler. I varenda cellkärna. Exakt samma miljoner vad det nu är, kvävebaser, jag vet inte hur många det är totalt faktiskt, det kan vi titta på sen, i de här 46 kromosomerna som vi har i varenda cell. Vi får 23 från mamma, 23 från pappa i befruktningen av ägget, och de 23 från mamma och de 23 från pappa, de lever vi med hela livet i varenda cell, identiskt. Det gör vi har precis samma gener och samma genetiska kod i stortån som i hjärnan. Men då kan man ju undra, men de producerar ju helt andra saker och gör hela andra saker. Ja, det är det som man kallar för uttryck av generna, eller genverkan. De flesta gener kommer aldrig att få uttrycka sig i form av proteiner, utan de är tysta så att säga, men de finns. Och
man trodde ju när man började kunna kartlägga den genetiska koden på 70-talet, 80-talet. Det var när jag började läste biologi, det var helt komplicerat då. Och då sa man, nu ska vi kartlägga människans alla gener. Och det finns ju så mycket proteiner så det måste ju vara kanske en halv miljon eller någonting, va? Trodde man. Men sen när man började och förstå det här med startkod och stoppkod och allting, så kom man fram till att nej, det var ju bara 25 000. Och faktum är att det minskar hela tiden antalet så att säga gener. Så det är under 25 000. Man brukar säga att vi har lika många gener som det finns delar i en buss. Jag vet inte varför man har jämfört det. Men och vi är betydligt mer komplicerade än en buss, kan jag säga. Och då är det genverkan det handlar om. Och det var en stor överraskning för forskningen det där. Att det inte var flera. Och varje art har så att säga ett kromosomtal. Och det betecknar man N. Och människans N är 23. Men eftersom vi får 23 från mamma och 23 från pappa, så har vi alltså 2 N i alla de här kroppscellerna. Alltså 46 kromosomer. Och då kallar man dem för diploida celler. Om de har 2 N. Om de bara en, så är de haploida, finns i ordlistan. Exakt samma genetiska kod ska det vara efter en sån här delning. Och den föregås alltså alltid av den här replikationen då. Precis innan en cell ska dela sig. Så replikationen sker inte annat än om en cell ska dela sig. Det var kropps... Sen finns det olika stadier och de redogör jag för i den där, det blir för långt idag annars, i den där lektionen som ligger ute. Det brukar vi titta i mikroskop på förr i tiden, men det hinner vi aldrig numera. Man kan alltså identifiera, då fick vi göra de där preparaten själva från rotspetsar och så titta på kromosomerna och så fick vi bestämma hur många delningar det var och så vidare. Meiosen sker bara i det som ska bli könsceller. Och det är ju olika naturligtvis hos växter och djur och olika djur. Det är väldigt många varianter här, så att jag har ju bestämt mig för att vi sysslar med människan här. Däggdjuret människan. För att annars blir det alldeles för stort. Det finns inte tala om de här slemsvamparna som har 7 olika kön och så vidare. Det blir jobbigt. Men hos människan så har vi alltså äggstockar och respektive testiklar. Och det finns en stor skillnad nu i det här meiosen mellan kvinnor och män, som jag redogör för på den här lektionen tydligt också. Och därför att hos kvinnor, honkön, så bildas könscellerna, äggcellerna, redan innan i fosterstadiet, innan födelsen, börjar meiosen. Medan hos hankön så är det först vid könsmogen ålder som de sätter igång. Så det är stor skillnad. Det där är ganska fascinerande. Så att det som ska bli att flickebarn föds med förstadier till cirka 800 000 äggceller, tror jag man brukar säga. Men det kommer ju bara att lossa 400 ägg under en livstid, tror jag, någonting sånt. Ett i månaden då, så att säga. I meiosen så sker 2 celldelningar. Och därför talar man om meios 1 och meios 2. Därför att det ska bildas 4 celler. 4 könsceller. Och de ska innehålla halva antalet kromosomer jämfört med från början. Varför det då? Ja, det brukar vara en provfråga. För att de ska para ihop sig med de andra, eller? Ja, ska. Eller ska kunna i alla fall. Det händer ju inte alltid, kanske, som tur är, eller. Men om man får till det. Ja.
så ska ju 23 komma från andra, en annan individ. Och då, annars så blir det ju liksom för många. Det händer faktiskt, kanske inte hos däggdjur, men man talar om polyploidi, framförallt hos växter, där det fördubblas antal kromosomer. De kan ha flera hundra kromosomer, vissa växter faktiskt. Och ändå fungera så att säga. Nu ska det alltså bildas könsceller med halva antalet kromosomer, och det kallas för reduktionsdelning. Därför att kromosomtalet reduceras från 2N till 1. Det minskar, det halveras. Och hos människan, vänta nu. Oj, det där var ju fel. Oj. Måste jag ändra. Hos människan, äggcell, ja. Ja, men det är ju rätt. Ja, förlåt. Då ska vi se. Ser ni fortfarande bildspelet? Nej. Fort jag ändrar någonting så går den förlora den delningen. Det tycker jag är jobbigt. Så och så. Nu då? Ja. Jo, hos människan alltså, det är naturligtvis bara av honkön, för att äggceller bildas inte hos hankön, så men det behöver jag inte skriva. Där sker två delningar också, men då kasseras två äggceller under delen där, för att annars så kan det ju ligga fyra färdiga äggceller varje månad och vänta på att bli befruktade. Och det kanske inte är så bra, för då blir det trångt. Och då har naturen sett till att den kastar bort två äggceller så att det bara blir en fungerande kvar. Sen kan det ju bli tvillingar, va? En ägg och två ägg. Men det är undantag. Men normalt sett så ligger det bara en äggcell och väntar där på att bli befruktad. Längst uppe i äggledaren faktiskt. Nära äggstocken. Sädescellerna måste simma hela vägen upp genom hela livmodershalsen upp. Ända vägen upp. Det tar lite tid där. Och variation ska bildas här nu. Och det gör det. Här ska det inte vara kopior, de här äggcellerna eller sädescellerna, utan det ska vara variation. Och det sker på två sätt. Överkorsning, och då skulle jag ha en bild på det, men det finns i boken. Jag har inte hunnit riktigt, jag ska försöka komplettera det här bildspelet med lite bilder. Jag ritar på tavlan det här faktiskt. Systerkromatiderna lägger sig bredvid varandra. Homologa kromosomer lägger sig bredvid varandra. Alltså, de ligger i en enda röra efter befruktningen. Men nu plötsligt när det ska bildas könsceller, då lägger sig kromosom nummer 21 bredvid kromosom nummer 21 från mamma. Och sen korsas systerkromatiderna över. Och så byter de små segment mellan varandra. Och då får man en variation. Ja, men det där låter ju katastrofalt. Nej, det är just det som ska eftersträvas. Och sen vet man inte vilka kromosomer som åker till ena hållet och vilka som åker till andra när det ska halveras. Det är en slump, eller om det inte är slump, det vet vi inte. Och det gör att ingen könscell är den andra helt lik. Det betyder alltså att det är i stort sett omöjligt att få två barn från samma föräldrar som är genetiskt exakt lika. Utom om det är enäggstvillingar, men då är det samma ägg. Och det i själva verket är det här grunden för den biologiska mångfalden. Att det bildas nya arter. Att vi har den här enorma mångfalden i det är den här könsceldelningen faktiskt. Och den här variationen kom ju inte förrän den sexuella fortplantningen kom. Det gick ju
någon årmiljard där i början när det inte fanns sexuell fortplantning. Och då hände det inte så himla mycket. Det var faktiskt grönalgerna som hittade på det här med sex. Det var första sexuella fortplantningen. Det var grönalger. Och de har både och. De pysslar med allt möjligt. Men det här är alltså, man måste alltså förstå skillnaden mellan mitos och meios för att förstå den biologiska mångfalden. Så jag anser att det här är en bas även inom ekologin. Och jag tycker det är därför att det är undervärderat i hela kunskapen om det här. Ska se om jag hade någonting mer. Kanske inte hade. Okej då. För att sammanfatta celldelningar så kan jag ta först med mitos i steg. Så det första steget har vi interfas. Där det omvandlar från 2 antal kromosomer till 4 antal. Och det sker i cellkärnan. Och sen nästa har vi profas. Det har 4 antal kromosomer. Där påbörjar centromer att ta ut sina trådar. Vad ser bilden ut så? Och sen kommer vi till metafasen där centromernas trådar. Centromärer, ja. Att de håller de halvarna av kromosomerna, jag ska säga, kromatiderna. Det är till nästa steg, antafas, delar upp så att det blir systerkromatider. Från ena delen av, från enas centronomer och det andras. Och sen kommer vi till slut om cellofas där man kan se 2 cellkärnor var. Ja, sina kromatider. Där och där. Så det är, ja. Och sen till sista har vi 2 stycken celler vid steget syntokines. Där har vi 2 celler där. Sant? Mm. Jag ska göra. Men sen har vi till meios, likadana steg som mitos. Förutom att istället att det blir kopior blir det varianter på några överkorsningar. Och ja. Så det sker 2 meios, meios 1 och meios 2. Typ 2 gånger av hela steget. Jag ska belysa det här med 2 bildspel. Och nu ser ni mitos vanlig celldelning, eller? Ja, det är vanlig celldelning. Ja, men ser ni där? Här var ju bilden där, ja. Ja, vi ser. Ja, ja. Och det här är riktiga preparat bara helt enkelt som man kan titta i mikroskop på. Det brukar vi göra på tidigare när vi hade 82 timmar istället för 61, så hann vi med sånt här. Men det hinner vi inte nu, så det blir lite snabbt. Men jag går igenom det plus några såna här specialgrejer som inte står i boken med Jonsson. Och sen får vi sluta. Men de här är ganska självskrivna. Här ser man väldigt tydligt de olika stadierna. Och jag brukar faktiskt tycka att ni ska ha koll på någorlunda koll på de här cellstadierna. Nu är det vanlig celldelning som sker i kroppsceller. Är det här en växtcell eller djurcell? Djurcell. Djur. Varför? Den har cellkärna. Ja, men det har växtceller också. Mm. På grund av formen av cellen. För att växtceller är mer kantiga. Ja, det är någonting som saknas här som växtceller har. Vad skulle det vara? Det är inte vakuol. Ja, det kan det vara. Men de brukar vara svåra att se i och för sig. Någonting viktigare. Skillnad. Det här är som sköter fotosyntesen. Ja, kloroplaster. Det finns i och för sig växtceller, växter som parasiter på rötter som inte har, men kloroplaster också. Men sen är det en sak till. Det var någon som sa formen, men då måste man lägga till något. Formen brukar vara mest från cellväxter. Cellvägg eller? Cellvägg saknas här helt.
Det är bara membran. Och då är det inte växtcell. Va? Det här är då, för i gamla böcker så kallar man det här för interfas för vilstadium. Men jag tycker det är fel ord, för det har jag ju berättat med proteinsyntesen. Ingen vila här inte. Det är full rulle. Men nu ska den här dela sig av någon anledning. Den kanske är gammal eller så. Och då det första som händer är att de packar ihop sig, kromosomerna, så att man ser dem så här, profas. Och då vet man att här, någonstans här emellan så sker replikation, hörrni. Det syns ju inte här, men den sker här emellan någonstans. Här har det nog redan skett. Så här har vi alltså dubbelt antal med DNA-molekyler. Men samma antal kromosomer, ops. Inte fyra än. Och då framträder kromosomerna, de är lite upprullade här för att proteinsyntesen sker och så. Nästa stadium är att de kopplar in sig på en kärnspole som ligger här emellan. Det är fina trådar som ligger här emellan. Och så ska de åka spårvagn på de där trådarna sen. Och det gör de i anafasen. Och här ser man lite av de här kärnspoltrådarna. Här kan det hända att de här kromosomändarna hakar i varandra och i värsta fall går av. Så man kan se små bitar av kromosomer ibland. Och det behöver inte betyda något mer än att de där cellerna kasseras. Vi gjorde försök att bestråla rötter med UV-strålning och då fick vi räkna antalet celler med sådana här avbrutna kromosomer var betydligt större. Så vill ni ha kromosombrott, gå på solarium. Vi får betala lite för det. Ja, så är det. Sedan packas kromosomerna ihop i en ny cellkärna och det bildas ett nytt kärnmembran här. Så att det pågår ju väldigt mycket proteinsyntes här också samtidigt. Och sen bryts kärnspolen ner av enzymer som äter upp de där trådarna när det är klart. Och då har vi fått två, och då ska det vara alltså identiskt antal kromosomer och identisk genetisk kod på båda de här polerna. Nu kommer ett antal bilder här från lök, rotspets på lök, och då ser ni direkt skillnaden att då har vi cellväggar. Det är de här fyrkantiga här. Här har vi en metafas då. Och då kopplar de in sig på sina trådar. Och det är fantastiskt att de vet vilken tråd de ska åka åt, så att säga. Va? Eller de vet, eller det händer på rätt sätt. Det ska ju åka ena DNA-molekylen åt ena hållet och den andra åt andra. Eller systerkromatid om ni så vill. Systerkromatiderna delar på sig här. Det här är lite dålig bild. Här ser ni just de där tendensen att de klibbar ihop sig ibland, kromosomändarna. Telomerer kallar man den där sista biten för. Det här går ganska snabbt, så att de här anafaserna brukar man inte hitta så många av. För det går ganska fort när de väl delar sig. Det där är en djurcell då, samma sak, anafas. Där ser ni en bit av en trasig kromosom. Det är faktiskt en form av mutation det där. När kromosomerna går av. Det var inte så bra. Det var en färgad anafas. Och där ser man tydligt att en ny cellvägg bildas redan här. Cellulosa byggs ihop alltså. Otroligt. Byggverk alltså. Och sen bildas det nya redan innan kärnmembranet är klart här. Som man ser, det är dubbelmembran. Så håller cellväggen på att bildas. Det är väldigt mycket som sker här på en gång. De snabbaste celldelningarna, det är ju sådana här klätterväxter, va, och sånt. Det kan gå på en timme en sån här celldelning, under en timme till och med. Ja, det var mitosen. Så där brukar en rotspetsbild se ut, och då har ni olika stadier här. Va? Där har ni en metafas, här har ni en telofas och så vidare. De här röda punkterna i kärnan, det är intressant, det kallas för nukleoler. De där har man sett i över 100 år och funderat på vad det är för någonting. Och när man gått in och tittat vad det var för gener i just de här delarna, det är de gener som producerar ribosomer.
märkligt. De är tätare på något sätt. Ja. Då ska vi gå till en annan. Då ska jag bara byta lite här. Jag bara fråga. Är det där sånt som man ska kunna känna igen då? Bilder på provet? Åtminstone mitosen. Mm. Tycker jag nog. För det finns en bild i boken på den också. Nu ska jag avsluta med ett litet kort bildspel här bara. Så ska vi ha lunchen. Då ska vi se. Öppna, bläddra. Genetik. Där ska vi ha. Det finns väldigt mycket material hörni, som jag har lagt ut. Animeringar och allt möjligt på de här grejerna. Som hjälpmedel. Och Paul Anderson är bra. Ska jag dela en till här nu. Ska vi se. Ta bort. Dela den. Då ska vi titta på lite om. Den där ska vi inte ha för det växter. Ser ni någonting som står 2N på nu då? Ja. Mm. Yeah. Och 2N det betyder alltså att här har vi då en blivande könscell. Och den där cellen finns då i äggstockar respektive testiklar. Den första där. Och som sagt i testiklarna finns de inte förrän 12-13 års åldern hos pojkar eller män. Hos kvinnor så finns de redan i fosterstadiet. Och nu ser ni här att då sätter meiosen igång här. Och sen kasseras, då är det 2 celldelningar. 1, 2. I den första kasseras den ena cellen. Den kallas för polkropp. Och den får inte äran. Och då kan man undra vad den gjort för ont så att säga va. Ja, det är bara därför att det ska reduceras antalet äggceller så inte 4 stycken ligger och väntar på att bli befruktade så man får fyrlingar. Det blir trångt. Den andra, här är lite fel för den pilen ska faktiskt gå där. Den stöts bort efter befruktningen så att meiosens sista stadium kräver befruktning också faktiskt. Där har ni en sädescell som befruktar. Då står det en där därför att här emellan, i den första anafasen så sker reduktionsdelningen. Då åker halva antalet kromosomer åt ena hållet och halva antalet åt andra hållet. Och vi vet inte vilka som åker åt vilket håll. Så att det blir en variation där faktiskt. Och här har ni då bilden på en äggstock. Det här sker då inuti äggstockarna som är 2 stycken just kvinnor. Och som sagt, här börjar det redan i fosterstadiet. Och sen går det stegvis liksom. Ett steg är själva födelsen faktiskt. Och sen nästa steg är ju när man får ägglossning i tonårsåldern. Eller tidigare första menstruationen. Och sen kommer det till slut ut en mogen äggcell och väntar på att bli befruktad. Och blir den inte det så försvinner den ju med mensen så att säga. Och det sker en gång i månaden. Och det är ju lite en diskussion där om det är månen som påverkar. Men det stämmer väldigt bra med månens rytm. 28 dagar är det va? Den ska vi hoppa över. Här har ni då väldigt basic då va. Här är en kvinna och här är en man och då bildas det äggcell respektive sädesceller och om de förenas så bildas det en befruktad äggcell kan ni skriva in på ordlistan, det är en zygot, en befruktad äggcell och sen börjar den dela sig och sen blir det en individ, det var basic, men ska vi se, jag ska ta den där. Här ser ni då äggcellens bildning och sädescellernas bildning. Och då ser ni att det börjar faktiskt redan innan födelsen här. Och sen sker det ett steg till vid könsmogen ålder. Och då stöts en sån här polkropp bort. Och den stöts bort också vid befruktningen här borta. Så för varje
meios hos kvinnan bildas det en fungerande äggcell. Men hos mannen bildas det 4 fungerande sädesceller för varje meios. Och det bör, ja. Hur ungefär går det från puberteten till fertilization? Hur går fortare? Från puberteten till? Till fertilization, fertiliseringen på bilden här. Ja, alltså det finns ju en tid när sädescellerna ska ta sig upp. Det är väl, det handlar om dag skulle jag tro eller någonting sånt. De ska ju ta sig upp genom hela livmodern och livmodershalsen ända upp. Och det har jag en bild på, trodde jag. Jaha. Ja, det är så snabbt. Jag hade en bild på det någonstans tidigare. Vad ser ni nu då? Försvann bilden eller? Ja. Oh. Så fort man gör någonting så försvinner delningen alltså. Där ska jag. Jag har faktiskt ett bildspel på allt det där. Jag ska se, det är det sista jag gör nu. Plocka fram det lite snabbt. Foster, det har jag på. Just det. Ett ögonblick. Biologi 1 ska jag gå till. Nej, jag ska gå ända dit. Dit. Här har jag det. Och då ska jag dela igen. En fråga, är det mycket kvar nu eller? För nej, det är 3 minuter typ. Okej. Okay. Så. Och jag ska inte ta hela den här nu utan jag ska visa här. 72 timmar. Där fick du svaret. Ser ni den där för de första dygnen? Mm, så det är så snabbt. Wow. Och då har ni ena sidan här. Här är livmodern. Och här är äggledaren. Livmodershalsen är väl där nere, va? Äggledaren. Och här är äggstocken. Och här kommer det färdiga ägget ut. Och det är först här uppe. Den kan inte befrukta här nere. Utan det måste den göra här uppe. Så den har en lång simtur. Alla de här tusentals, tiotusentals. Och det är inte den första som får äran. Som man trodde förr. Utan ägget väljer ut vilken det ska släppa in. Och det släpper bara in en. Och då ser ni här. Jag har en med timmar varje steg här också då. Och sen om det blir en befruktning så kan det implanteras här. Det fastnar i den här slemhinnan då. Och får då näring från mammans blod genom. Så småningom så blir det. Det har en gul säck först och sen blir det en moderkaka där. Och det har sin egen blod och så vidare. Det har en egen genetik och egen blodcirkulation, egen blodgrupp och allting sånt. Så egentligen är inte ens könscellerna ingår i någon vävnad. Utan de har en egen, helt egen existens så att säga. De är inte en del av kroppen egentligen. Faktiskt. De har egen genetik. Här ser man här. Egen blodcirkulation och allting sånt. Ja, men det här är en annan kurs. Det ska vi inte gå in på nu. Så att då slutar jag här. Och jag rekommenderar de lektioner som jag har länkat till. Och så får ni ha det så bra. Och har ni frågor och sånt så i mån av tid så försöker jag mejla det. Mm. Joar, vill du någonting eller? Nej, det var inget. Det var inget. Så. 5:30. Ursäkta, jag drog över. Ska vi säga så? Det blir bra. Ja. Tack, hej. Ses. Hej. Hej då.